Nu har vi skruvat upp förväntningarna såklart i och med att ni har nämnt detta om Trindens. Jättekul att vara här. Stort tack för inbjudan som jag fått av Upphandlingsmyndigheten. Det tycker vi är spännande. Jag har också en kollega i rummet, Maria Tomted. Där sitter du. Maria är vass på att jobba med kundsidan vad det gäller upphandlingar etc. från RISE sida. Håller ihop det stora arbetet vad det gäller det fokuset som jag nu kommer att berätta om. Lars Töy heter jag, det nämndes ju. Och min bakgrund är att jag har jobbat 35 år med utveckling av industrin. Jag har haft förmånen att ha många roller. Jag har varit affärsutvecklingsansvarig, jag har jobbat som utvecklingschef, fabrikschef. Jag har haft ett stort antal roller i hela huvudprocessen i tillverkande företag faktiskt. Så det jag ska prata om nu har jag praktiskt jobbat med, vilket jag tycker är riktigt spännande. Jag lever och verkar i Skövde faktiskt, jobbar på RISE med kontoret i Göteborg. Är det någon från Skövde här? Nej. Det var synd, tycker jag. Såklart. Jag är gift och har 5 barn. Jag har tagit hela introduktionen. Jo, cirkulär ekonomi, det är ett begrepp som funnits ett tag. Och det här är bara ett exempel på vad man kan tro är cirkulärt, det är ett mynt. Men det är inte det som jag kommer egentligen att prata om idag. Utgångspunkten från min presentation idag, det är det här projektet som vi fick lov att göra tack vare finansieringen av Vinnova, innovationsmyndigheten i Sverige. Projektet heter Affärsmodell innovation för cirkulära möbelflöden. Och vi har fokuserat på möbelflöden i offentlig miljö. Och det kan passa många bra i det här rummet såklart. Det finns ju en del där det är så att säga konsumentflöden, men det är inte det som är vårt fokus faktiskt. Jag ska också börja. Det här kan ni säkert, men jag kommer ändå repetera för min egen skull. Vad är cirkulär ekonomi och vad är cirkulära flöden? Jo, det är som så här då att ett normalt flöde utav för att tillverka produkter fokuserar vi på nu. Det är att man börjar på råvarusidan, på en metallgruva eller vad det nu månde vara. Och så taktar man sig framåt via transporter till exempel underleverantörer, ytterligare transporter till sammanfogningar. Sådana som levererar direkt till kund. Och sen så kommer det till kunden självklart. Och sen efter det har använts hos kunden så taktar det vidare kanske till en förbränning. Så är det idag, eller materialsortering, avfall och eventuellt kommer någon materialåtervinning tillbaka. Det är ett normalt och den kan man rulla ut och då blir det ett linjärt flöde kan man nästan säga. Och vi vill ju gå ifrån det linjära till det cirkulära. Och grunden i cirkulär ekonomi är att göra loopar, korta loopar, så korta som möjligt egentligen för att behålla högt värde i produkterna egentligen. Jag kommer att visa senare varför det är så himla bra att göra så. Så korta loopar är det som är vårt fokus egentligen. Och det påverkar ju alla hållbarhetsperspektiven positivt. Det sociala i och med att det eventuellt kan tillkomma arbeten lokalt. Vi pratar om det ekonomiska, att vi har en hypotes att totalekonomin är bättre. Och så pratar vi naturligtvis om det ekologiska, det vill säga avtrycket på naturresurserna kommer att minska. Bra det. Och visionen i projektet den är ju ganska ödmjuk som ni förstår. Och det är ju viktigt detta för Sverige också i en svensk kontext att vi vill ju skapa exportintäkter. Vi vill ju att våran möbelindustri i Sverige ska vara internationellt erkänd för att visa på hur en storskalig övergång till cirkulär ekonomi kan genomföras i praktiken. Det är inte dåligt det om vi lyckas. Och det är klart vi ska göra det för att det är fantastiskt många parter med. Man kan väl säga som så här då att vi har med alla typer av aktörer i den här konstellationen. Jag skulle peka på det här. Här nere finns ju en part som är med. Det är Upphandlingsmyndigheten faktiskt. Längst ner råkar de vara nu. De är med i referensgruppen. Men vi har med forskningsinstitut, vi har med leverantörer, vi har med tillverkare, vi har med många kunder. Som ni ser så finns det också sådana som är rena idag cirkulerar utav produkter, Rekom och RP till exempel. Men det är ett ganska gott avtryck på mycket framsynta parter i Sverige som ville vara med i det projektet. Tyvärr fick inte alla framsynta parter vara med, det finns massa mer. Men vi fick göra en begränsning till 35 parter faktiskt. Det är ju så, alla kan inte vara med på allt. Nu ska vi se, och de
Om jag ska ta exempel på projektaktiviteter som vi har genomdrivit i projektet. Jag ska först säga att det är en trestegsraket. Den här typen av innovationsprojekt där vi ska skapa en omställning eller en förändring. Det är först en förstudiefas, en idéfas, sen har vi en konceptfas. Och sen har vi en fas där vi har industriell skala. Och det är precis det steget vi är inne i nu. Vi har jobbat med affärsmodeller på tillverkarsidan, utvecklat dem. Vi har tagit fram guider för inredning och design. Självklart klockrent för upphandlare att ta hänsyn till i en framtid. Vi har genomfört hållbarhetsanalyser för att titta på effekterna av det vi gör. LCA, det står för Life Cycle Assessment. Så tre bokstavsförkortning är svår att förstå. Vi har tittat på återtillverkningsanalyser för att se på hinder i tillverkningen. Och en slutsats vi redan har dragit är att det finns inga hinder på industrisidan för att cirkulera faktiskt. Vilket ju känns jättebra att kunna säga. Vi har tittat på logistikfrågor. Vi har tittat på acceptans på de som ska använda det som är cirkulerat. Det är en fantastiskt viktig parameter. Jag kommer återkomma till det. Märkningsspårbarhet också självklart. Och beställarens motivation och kompetens. Och som jag nämnde Maria tidigare, att hon håller ihop det vi kallar en kundarena faktiskt i projektet. Det är många kundparter ingår och har utbyten av erfarenheter. Nu kommer jag beröra lite av detta. Och finns det frågor så tar vi det avslutningsvis. Det var så vi sa. Och så nickar vi på det. Bra. Det finns ju fantastiskt många olika typer av affärsmodeller. Och man kan säga att det finns oändligt många såklart. Men det vi har valt att göra är att vi har ungefär tre delar. Man kan köpa nytt eller begagnat. Det är en typ av område av affärer man kan göra. Sen kan man hyra eller möjligtvis leasa. Det är bara en finansieringsfråga. Det är också en annan del. Och sen har vi den sista delen som egentligen är att fokusera på en tjänsteköp eller köpa en tjänst där det ingår återköp på vad det nu månde vara. Det tror vi kommer att vara framåtriktat ganska naturligt i den här typen av ekonomi. Jag ska inte gå in på alla, men jag ska ta i alla fall exemplet med att om man köper kontoret Office as a Service kan vi kalla det. Då låter man leverantören ta ett helhetsansvar för inredningen. Man köper en funktion, det är funktionsköp egentligen. Och det här gör säkert många upphandlare redan idag. Man kan ju låta det ingå renovering såklart. Debiteringen kan ske per kontor, per arbetsplats, över tid. Hur många gånger man använder en stol i ett konferensrum kan ju också vara någon typ av betalningsmodell. Och faktum är att vi har testat det här redan i mindre skala och det funkar alldeles fantastiskt bra att göra på det här sättet. Som ni förstår kommer kundsidan att få mycket fördelar med den här typen av modell såklart. Men såklart så finns det ju fördelar för den som tillverkar och den som levererar. Ursäkta. Jag skulle bara visa den här bilden och det här är ingen vetenskap. I större vetenskap så tillvida än att vi har tittat på de som är aktiva på möbelsidan i Sverige idag. För att titta på hur tillverkare har det med sin vinstmarginal. Det är den till vänster. Det finns inte så mycket faktiskt. Runt 5% kan man säga. Det finns någon som är bättre och någon som är sämre faktiskt. Sen kan man titta på återförsäljare. De får lite större del såklart. De har ungefär runt 10% i vinstmarginal. Men det vi också ser, vilket är väldigt spännande, det är att de som är utstuderade cirkulerare. Då ligger faktiskt uppåt 20%, några ännu högre i vinstmarginal. Så att göra cirkulära affärer för leverantörer kan vara en stor så att säga, affärsmöjlighet. Men kunden då, hur går det för den? Jo, såklart, det finns ju massa fördelar här också. Det är bara vinna-vinna hela tiden. Det är det som är så bra. Så självklart är det som så att köper man begagnat eller renoverat så är det oftast billigare än nypris. Det ska man ha klart för sig. Men det är inte som så att man går på loppis. Utan det är inte med nödvändighet så att det blir mycket lägre pris. Det ska man ha klart för sig. Det kostar ju den här hanteringen etc. Men det man oftast missar på kundsidan är det som står här. Att kunderna inte vet om sina internkostnader när man köper produkten istället för att hyra en tjänst. Man vet inte vad kostar lagerhållning av alla dessa möbler som finns på något sjukhus någonstans, exempelvis i några stora salar. Vad kostar våra ändrade behov när vi går upp och ner i volym på vårdcentraler eller vad det månde vara?
att hantera allt det, underhåll. Och vi pratar vaktmästartid. Det har alltid funnits någon vaktmästare någonstans som sköter och fixar och skruvar. Det vore skönt om man kunde frigöra det för att göra annat, såklart. Så det är oftast det att man missar på kundsidan att hantera sina interna kostnader. Och de är svåra att få fram faktiskt. Maria nickar, så då så är det rätt bra. Blir det här miljömässigt bättre då? Och det kan man ju, ja, det är den här loopen igen. Från vaggan till graven kan man säga. Den känns igen. Jo, vi har tittat ur ett livscykelperspektiv just från vaggan till graven. Och vi har tittat på alla antaganden. Det är 7 stycken egentligen parametrar. Många klimatgaser, växthusgaser och annat också. Hur mycket megajoule etc. som förbrukas. Och då har vi kommit fram till vissa slutsatser. Och de tänkte jag kunna ta för er nu. Vad händer nu? Nej. Så. Nu kom den. Det här är klimatpåverkan i livscykeln. Den är ju sån här, nu är jag ju ingenjör, det är fyrkantigt. Jag är faktiskt ingenjör ifrån grunden. Det är råmaterial, det är ett steg, process i egen produktion, distribution, användning. Och längst bort så står det avfallshantering. Och här kan man säga att här är 2 typer av produkter. En lättare produkt. Det innehåller mycket trä till exempel. Det är ju, går ju enkelt att hantera. Den här produkten är så att säga en tyngre produkt som innehåller till exempel skum och stål. Sånt som man med fördel bör cirkulera. Då kan man titta lite på avtrycket enligt på det sättet som jag nämnde på hela livscykeln. Då ser man att råmaterialet har ju den stora påverkan faktiskt. Det är ganska givet. Om vi ska skapa en förändring så måste vi komma bort ifrån det. Då kan man ju fundera på vad tycker de som levererar råmaterial idag? Speciellt sådana som hanterar använt material. Jo, till slut kommer ju allting till dem ändå. Så det behöver inte vara ett hot mot deras affärer. Tittar vi på användningen av stolar eller möbler så ser vi att det är ju noll i stort sett. Det är väl tur. Den elektriska stolen finns inte längre, men det förbrukar ingen energi och det är bara att använda. Men titta på avfallshantering så är den uppe på 10% någonstans där. Och processer i egen produktion, när man tar råmaterialet och tillverkar möblerna så är det också ett avtryck. Det vi kan se att distributionen inte är så stor faktiskt. Det kan vi också bära med oss. Det är okej att transportera faktiskt. Det är bättre att låta bli det här. Och kan man då titta på de här 2 olika typer av stolarna, den lätta och den tyngre, så ser vi, nu vet jag inte om det fullt ut framgår, men den linjära modellen har ju ett visst miljöavtryck här. Det är koldioxidekvivalenter. Men linjär och cirkulär så ser man att besparingen är runt 20% för den typen av produkt. Tittar vi på högersidan med en tyngre stol så ser vi att besparingen är 35%, den är större. Utgångsvärdet är så pass mycket större också så att det kan man med fördel, självklart om vi vill skapa den här förbättringen, omställningen, så kan man med fördel börja med de mer komplexa produkterna, de tyngre produkterna. Bra. Sen finns det en annan frågeställning, det här med att prata om distribution. Ni kommer ihåg det, det var 100% siffror där och det var inte så jättehöga, det var inte 2-siffrigt i alla fall. Äter transporterna upp miljövinsten? Då har vi gjort ett räkneexempel och det här är ju jätteknepigt så jag måste förklara detta, det är inte lätt att läsa, men har man en lättare stol som man ifrån Sverige säljer till Barcelona, det råkar vara Barcelona, jag vet det, så lönar det sig. Det är kostnadsneutralt för miljön att åka och hämta stolen, åka till Sverige och uppgradera och justera stolen för att transportera tillbaka den igen. Det är ganska avsevärda avstånd. Och det kan man absolut göra. Och talar man om en tyngre stol, en komplex kontorstol, så kan man faktiskt åka från Sverige till Kapstaden och hämta den tur och retur utan att det blir en negativ påverkan på miljön totalt sett. Så det är ju nästan lögn att misslyckas egentligen miljömässigt om man jobbar på det här sättet. Går säkert om man beter sig riktigt dumt såklart. Tittar man också på generellt på möbelsidan så kan man se att om man jobbar cirkulärt så har man de här potentialerna. Vi har berört dem lite tidigare att råvaruuttaget halveras på naturresurser. Ett får här, det betyder att det kan användas ull.
Och sen är det på koldioxidekvivalenterna så är det också en besparing på 30%. Faktum är att om man tittar på Möbelsverige så motsvarar det 45 000 ton koldioxid. Det kan man göra massor för. Man kan åka, var det 6 000 varv runt jorden, om det nu gick att köra runt jorden förstås, med en bil. Eller man kan tillverka 810 000 iPhone 7 och driva dem i 3 år. Så det är värt mycket miljömässigt att lyckas med detta. Man kan till och med, jag skulle säga det också, värma alla hushåll i Sverige till 8%. Det är också ganska mycket. Det är fortfarande kallt i Sverige. Kort om brukaracceptansen, det berörde jag också. Vad säger de som ska använda möblerna? De säger egentligen, det är en sån där, det här säger man i stort sett utan att gå in för mycket. De tycker att det är okej, så länge det är funktionellt och fräscht. Det finns inget hinder på brukarsidan, det har vi faktiskt undersökt. Och det är ju väldigt viktigt för de som upphandlar och vet det, såklart. Så kan vi titta nu innan jag går över på framtidsspaningar, hur det är att vara en cirkulär kund. Och det är inte lätt, det har jag lyckats begripa. Är det bara lite tips och hur man kan tänka såklart. Och det här arbetet drivs ju vidare väl utav upphandlingsmyndigheten och självklart Kammarkollegiet och SKI Kommentus inköpscentral som är med i projektet är delaktiga. Men att vara en cirkulär kund generellt, det är att man ska försöka ha en holistisk syn, att man ska titta på helheten, anskaffning, innehav, avveckling och vilken kopplad organisation man har för detta. Såklart. Jag nämnde ju det här också tidigare med att man ska ha koll på sina kostnader på användarsidan. Det är viktigt. Sen ska man fundera på det här med hur man ska med ägandet och förvaltningen. Om det ska vara centraliserat eller decentraliserat. Har man resultatansvar i sina organisationer? Vilka incitament finns för att köpa cirkulärt? Är det årsbudgetar eller tittar man i ett längre perspektiv? Har vi policies och riktlinjer som hjälper oss att kunna köpa cirkulärt? Tillåts det överhuvudtaget? Man ska titta på när man genomför en upphandling. Man kan ju med fördel använda en arkitekt där man kan mixa nytt och gammalt på det man redan har för att skapa en fantastisk miljö. Det har vi sett jättemånga exempel på. Behöver inte alltid vara, allt behöver inte vara nytt. Det ska vara funktionellt, såklart. Beställa kompetens och kan, självklart det behöver byggas på. Man behöver veta hur man ska hantera den här typen av upphandlingar. Man måste skapa rutiner och det är fortfarande lite svårt såklart för många upphandlare att bara ta och börja köpa cirkulärt. Det kan finnas rädslor i och med att man inte har förmågan såklart. Det vi också konstaterat att spårbarhet, fysisk spårbarhet, är jätteviktigt för stora kunder. Det vet vi och det kommer vi att jobba vidare med såklart. Och sen finns det lite kopplade frågor. Vissa funktioner kan inte bara ge bort möbler hur som helst och hit och dit för att göra med ägande och så. Men det ska man också reflektera över. Så att vara en cirkulär kund, det är svårt, men det är faktiskt det som är förändringsmöjligheten i att om kunder börjar upphandla cirkulärt, då skapar ju de här flödena. Leverantörerna vet vi kan göra det industriellt. Så det gäller att få affärsmöjligheter från kunder egentligen. Då ska vi se nästa bild. Jag hoppas jag ligger hyfsat i tid, det verkar jag. Det är lite framtidsspaningar som vi har gjort. Vi gör det kontinuerligt på RISE att vi omvärldsbevakar. Det är centralt för att veta hur trender går. Nicka någon här, det är bra. Och det här är bara ett axplock från det senaste vi gjort. Det är bara några veckor gammalt. Men det vi ser är att det kommer att behövas, eller kommer att bli olika typer av maktskiften inom organisationen och i affärsekosystem, om man ska kalla det så, när man tittar på hela värdeflöden. Och vissa funktioner kommer kanske att behöva förändras rejält. Till exempel i en försäljande organisation där man har säljare som är vana att bara sälja nytt. Att kunna sälja även det som är cirkulerat, det är ett stort steg för den typen av profession faktiskt, såklart. Nya sätt att göra kalkyler på till exempel, det kan vara ett hinder. Sen ser vi att det kommer att bli skiften. Vi pratar om agil, det var någon som nämnde förut. Behov att vara mer agil eller lättfotad. Det kommer att behövas. För är det så att det finns ett affärsekosystem så är det som så att så fort det uppstår en lucka så fylls den med de som är snabba och duktiga på att hitta luckan. Det finns massa exempel
på när det inträffar. Digitaliseringen har gett möjligheterna för taxiverksamhet. Till exempel Uber har hittat en nisch och de är inte jättesmå. Det finns andra såklart. Så det ser vi så att det gäller att vara receptiv, adaptiv, agil. Det vi också har sett, vilket är spännande, och det är nog en trend, är att tillverkningsförmåga kommer att finnas globalt lite överallt. Ungefär samma typ av förmåga. Och det gör det att det som är viktigt för kunderna, det är affärsetiken, vilka man handlar utav, för priserna kommer att vara ungefär de samma. Så det är de leverantörerna som är duktiga på att ha rätt framtoning som kommer att lyckas. Och detsamma gäller för tillverkarna och företagen. Det gäller att ha rätt framtoning för att få anställda. Det finns behovet av system för spårbarhet, självklart. Det är en stark koppling till digitalisering och det är viktigt att veta vart produkterna finns. Det är många företag som har koll på sina produkter, till exempel bilsidan är redan där. Det vi också har sett är att den här branschen nu, möbelsidan, där har vi möjligheten att inspirera andra branscher. Och framförallt är det kundsidan, de som upphandlar, kan sprida arbetssättet att upphandla andra saker cirkulärt. Vissa saker går ju inte att upphandla cirkulärt rimligt, operationsutrustningar eller engångsartiklar, men andra saker kan man verkligen fundera på om man inte kan ta arbetssättet och sprida det horisontellt, såklart. Om vi tittar med fokus på möbel- och inredningssidan så ser vi också att fastighetsföretag tar ett steg framåt här. De erbjuder kompletta lösningar, hus inklusive kontor faktiskt. Och det vi också vet är att policyfrågor behöver konstant jobbas med för att röja hinder, bryta barriärer. Till exempel att transportera utrustning över landsgränser som ska cirkuleras. Det får inte bli massa tullar överallt för då river man ju sönder den här cirkulära möjligheten. Och det vi har sett avslutningsvis, det är att svensk industri har en fantastisk potential. Möbelsidan är ju en del av industrin, men det vi tittar på nu, det är kompletta industrisidan faktiskt. Vi kommer att ta det steget och det steget kan vi starta tack vare finansieringen av Vinnova igen faktiskt. De är en möjliggörare. Och jag vet också, Maria, vi sa det att vi kommer att starta upp en spin-off av detta som du kommer att hantera. Och det är den cirkulära kunden faktiskt. Så vi kommer att jobba vidare med cirkulär upphandling och det perspektivet. Så frågor tar ju Maria sen såklart i minglet. Jag vill avsluta med, nu reser du dig upp. Det finns en hemsida som heter cirkularitet.se. Den kan man med fördel gå in och titta på. Det försöker vi se till att vi skickar ut information om det här projektet och vi kommer även att addera på annan information. Vill man ha nyhetsbrev så är det bara att anmäla på hemsidan. Och sen vet jag att vi jobbar med utbildningsmaterial tillsammans med SKI som vi kommer att ha framme kanske hösten 2019 någonstans. Och har man utbildningsbehov för att möta någonting på beställarsidan eller upphandlingssidan så kan RISE med fördel naturligtvis sammanställa detta och hjälpa till att ta fram utbildningspaket. Bra. Tack för mig. Stort tack, Lars. Superspännande. Nu vill jag ju, det är därför jag reser mig, för jag tänker vi måste ju släppa in lite frågor här, för jag gissar att ni sitter på en hel del tankar. Ska vi förresten börja med att testa hur många som vet någonting om cirkulära möbelflöden nu? Ja, bra, då får du godkänt tycker jag. Ja, så bra. Har vi några frågor? Passa på nu. Ja, vi har en fråga där bak. Då kommer micken. Hejsan, Olle Molandet, jag jobbar på SKI. Hej. Hej. Jag frågar lite hur, om du har dina funderingar kring den här kopplingen till den, så att säga, den första supplykedjan som ju hos en cirkularist försvinner. Som du som upphandlande myndighet vet inte riktigt vad den har varit, den där stolen. Eller, liksom, och den cirkulära personen du köper av har ju liksom äger inte den tidigare supplykedjan. Hur kan man kontrollera vad den har varit då? Ja, det kan man ju inte alltid göra. Nej. Däremot så är det viktigt att det finns ett spårbarhetssystem. Och det är inte bara att veta vilken konfiguration det är också, utan vad möbeln eller produkten har varit med om faktiskt. Och det är någonting som
vi vet är en förutsättning för att kunna cirkulera på ett bra sätt. Vi kommer att försöka titta på spårbarhetssystem på kundsidan egentligen. Geografisk spårbarhet är ett första steg för att försöka förstå detta. Men som sagt, det är inte lätt att vara upphandlare när man saknar den informationen i vissa fall. Mm. En fråga till här framme. Vänta lite, ska vi se. Hej, jag heter Gabriella Silverbrand och jag jobbar som konsult på Goodpoint, men stöttar även kommuner med uppföljning av deras arbete med hållbara inköp. Jag tänkte fråga hur det är, om ni tittat någonting på skolmöbler, för det är ju ett ganska stort område för många kommuner. Och sen lite kopplat till det här med giftfritt. Där finns det ju liksom kanske strategiska mål och målsättningar om att köpa in och handla giftfritt och ha giftfria läromiljöer. Och det kopplar ju till det här med material, ingående material och spårbarhet och lagstiftning. Du kan hålla kvar den. Jag tänkte, vi har tittat faktiskt, i projektet har vi, några företag har faktiskt levererat till skolmiljöer. Och det är en viss typ av produkter som kan vara med fördel cirkulera sig, slitdetaljer etc. Där man gör nya produkter i en sån miljö faktiskt. Sen så pratar de om det här med giftfritt. Då är det viktigt att man har kontroll över kemin som finns i möblerna. Och jag tror att det kan behövas framåtriktat en ny syn på till exempel hur vi klassificerar möbler. Idag pratar vi om vad som inte ingår i möbler. I framtiden kanske vi ska prata om vad som ingår för kemi i möbler. Så återigen, mycket får man nog acceptera. Tänk dig bakåtriktat. Det finns ju en population möbler som finns ute nu. Det gäller att försöka åtminstone göra rätt framåtriktat. Och det är väl det vi ser att vi har möjligheterna i, att vi tar fram design guidelines och konfigurationskontroll och spårbarhet faktiskt. Men det är en jätteutmaning det med giftfri skola och även skolmiljö överhuvudtaget. Var det svar på frågan? Ungefär. Ja. Har vi fått in några frågor den digitala vägen, Sanna? Ja, precis. Vi har faktiskt fått några stycken, så jag tänkte ta en i alla fall. Mm. Om man då vill börja jobba cirkulärt, vad skulle vara dina tre tips för just kanske mer då offentlig sektor, hur man kan komma igång i sin organisation? Du tänker som kund? Ja, precis. Det antar jag att... Då tror jag man ska, ja, först måste man inhämta information om lite vad andra gör. Vad innebär det för mig? Sen tror jag faktiskt att man ska våga prova. Nu vet jag inte om Maria håller med mig. Men att göra någonting i liten skala och testa. Det är precis det som tillverkningssidan gör, att våga prova. Det som är slalombana. Till slut hittar man någorlunda rätt. Och det borde vara som så att upphandlingsreglerna möjliggör den typen av tester egentligen. Och utvärdera, och så hittar man nya sätt, och sen så försöker man ta sig framåt. Men att våga prova, det är väl det. Mm. Och då blir vi cirkulära kunder helt enkelt. Ja, det låter jättespännande. Lars, du är kvar efteråt, eller hur? Ja. Så att man har möjlighet att ställa fler frågor till dig då. Absolut. Jättebra. Stort tack. Tack. Vill jag lämna över den här till dig? Får du på hemresan. Tack så mycket. Tack.